Hej, att ni kanske ser att jag inte har så många videos kvar. Jag har typ 143 och det är för att jag har blivit hackad och tagit bort de gamla videorna. Och det är jättetråkigt för nu kan man inte se på dem när man är mindre och så. Det är det. Så då vet ni varför. Det är så lite videos, men det är tråkigt att det tog så lång tid att få. Jag hade 300 videos, typ 300 videos till 143 videos. Mer än 300 hade jag. Och nu är typ bara borta och så. Men då vet ni varför det inte är så många videos kvar. Men jag får försöka göra fler videos så jag kommer upp i det. Och ja.